Vad är det som är så speciellt med serier? Åh herregud, vad är det som inte är speciellt med serier? Det bästa med serier är att det finns en stor variation. Det finns något för alla. Att man kan komma in i en annan värld. Varför är det så viktigt då? För verkligheten kan vara tråkig. Alltså du har ju dels texten som berättar en historia, men sen har du också alla bilder som berättar vad som händer i historien. Det är ett enklare sätt att ta fram en historia och då är det lättare att koncentrera sig på än en bok. Jag läser helst serier på papper. Det känns mer äkta då. Man vill kunna bläddra och läsa och titta på bilderna. Man vill känna någonting. I min generation så är det inte så vanligt med serier, men jag tror det kan vara så att det kommer tillbaka. Det har varit lite trögt i seriebranschen, men tack vare alla seriefilmer som har kommit ut så är det ett stort uppsving nu. De i min generation läste de väldigt mycket serier. Och sen så har det kommit någon generation som har växt upp liksom i datorspel och sådant. Och de kanske inte läser så mycket serier, men mitt barn får ju lära sig att läsa mycket serier. Det går nog upp och ner tror jag.